Hallå allihopa! Vi tar ett nytt avsnittet av Black Flag. Vi har inte kommit så, vi har kommit ungefär 3% in i spelet. Och ja, det är väl dags att ta tag i det och klara spelet, vet du. Tomorrow the treasure fleet arrives and with it your reward. After which we will discuss further schemes. I look forward to it. Vi hade stulit någon karta här från bordet. Men den verkar ligga där fortfarande, eller? Governor Torres requests your presence at the docks near the Castillo. First thing tomorrow morning. Aight. Vad ska vi nu då? Ska vi till dödskalle? Lönnmordskontrakt. Vill vi göra det? Ja, vi provar ett sånt. Hello. Hello. Så sprang man, just det. Ja, men vad fan. Där, okej. What? Ja, okej. Elden på stranden. Belöning hamnar inte i strid. En kapare som säljer stöldgods och tempelredare gömmer sig i Havanas fattiga område. Hitta honom och döda honom. Aj. Hejdå. Flyg iväg. Oj, vad händer nu? Oj, nej. Nu zoomar jag ut. R, okej. Okay. Det är jag förmodligen här. Den stilige jäveln. Då skulle jag ta den här för att upptäcka en del av kartan förmodligen. Det är det de gör. Ah, okej. Då börjar vi med den och så hoppar vi ner till farbrorn här. Och ja, det finns väl inget fint sätt att säga det, men dödar honom. Var det på detta hållet, typ? Ja, det var det väl. Där uppe är det nu, det är kyrktornet där uppe. Flytta dig! Flytta dig! Oj, det var en vakt! Det tar man sig upp, det ser jobbigt ut. Klättra! Climb little donkey! Ja, fan, jag får svindel i testiklarna av detta. Så. Det är nog det andra tornet som jag var i, det gula där. Här vågar jag inte hoppa ner. Jo, det är visserligen en sån hövagn. Styr L mot hö. Ja. Vad säger kartan då? Hur får man upp den? Det var där, va? Ja. Oj, jag är på helt fel. Eller? Ja, jag skulle ju till denna. Ja, vi tar den också. Det är nog det tornet där borta. Tror ni inte det? Det måste ändå vara stället jag var på innan. Då hoppar vi ner här. Är ni beredda? Är ni beredda? Jävlar. Prick i mitt. Jag klättrar där. Oj, ursäkta. Förlåt. Inte här heller, eller? Ja, men sluta med det där. Ja då. Upp. Appi. Nej. Ja då. Detta ska nog gå bra. Så. Så, då har vi tagit den också. Snart. Okej. Du tänkte så. Jag tänkte mer så här att gå upp och ta det. Ja, du kan få lite pengar av mig. Edward no me castra pe... No, ej! Oj! Shit! Sorry! Ja, du kan vara lugn. Jag ska inte skjuta dig. Jag ska inte... Jag bara råkade... Sluta! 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 Åh, vad dåligt samvete. Jag skulle bara ge han pengar. Oj, nej det var pilarna, just det. Sluta. Ja, jag gör det på vägen ner. Bara för att kompensera min idioti. Nej, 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 nej. Åh, helvete. Så. Synki, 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 synk. Ja, okej. Okay. Då hoppar vi ner och ger snubben lite pengar. Kan vi gott göra. Kasta pengar. Det vill jag göra. Jag vill kasta pengar. Här. Nej. In med dem. Shut up and take my money. Du kan ta dem. Så, förlåt. Pengar löser inte alla dina problem, men det ger mig ett bättre samvete i alla fall. Vad är detta? Detta måste jag ju kolla. Vad gör ni? Ah, jag har glömt vad jag gör. Jag måste kasta pengar. Så. Grazie. My thanks. I'm your man now, Capitano. Okej. Okay. Gift oss nu, eller vad hände? Jag sparkar bort hans svärd. Fuck ditt svärd. Här har jag varit innan. He's my man now. Och så bara stack han. Ja. Sån är han. Sidled. Kanske. Fuck. Fragment. Animus fragment för att klara. Ah, ja, okej, okay, det är något sido collectibles med jigger. Ja, nej, men jag är på väg ner, det är ingen fara, du behöver inte alls bry dig om mig. Ja. Nej, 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 inte bry dig, sa jag. Aj, oj, och absolut inte skjuta. Fan. Är det en till här uppe eller bakom mig? Ja. Nej, men vad hände nu? Nu smälter jag in här istället. Var inne på något förbjudet område eller vad hände? Alla blev jättearga. Blå prickar, vad betyder de? Ja just det, det var gömställen. Just det, just det. Bonk. Don't mind me. Don't mind me. Mind the kitty. Mind the kitty. Här Kisha, ta lite pengar. Kisha vill inte ha pengar. Oj, varför visslar han? Nej men jag är bara ute på en joggingtur med mina vapen. Just me and my guns. Det är en karta där inne. Det vill jag ju ha. Eller egentligen bara för att det är rött område så vill jag... Hej Kisen, jag har lite pengar. Det är till Kisen! Sluta! Sluta! Ja. Ja, ta pengarna. Kisens pengar. With Kisens college fund. Jävla sätt. Over here. Duncan! Men vänta, detta är ju... Vänta nu här. Är detta ett annat uppdrag? Nej, det kan det inte vara. Eller? Edward! Hello, Edward! I found a man to purchase my remaining sugar. Oj. Men jag är inte Edward. He just called you Edward. Oh, that's the merchant who sailed me here. Out of caution, I gave him a false name. Ja, det är klart. Ah, well done. Yeah. We'll catch up on it. Idiot. Later. Very punctual, Duncan. This way. Here he is. A man both Templars and Assassins have sought for over a decade. I am told your surname is Roberts. Is this so? Julia Roberts. Do you recognize this? Nej, det ser inte ut som henne. Hon har lite ljusare hår. The blood of a sage is required to enter the observatory. We have the key. Now we need only its location. Perhaps Mr. Roberts will be eager to provide it. Transfer him to my residence. He is brave, Sir Roberts. Huvan på. Så inte blir solbränd I nacken. Such a fuss over one man. Is the observatory really such a grand prize? Si, sin duda. The observatory was a tool built by the precursor race. Its worth is without measure. Precursor race? I see. One of your early letters mentioned a desire to kill the Mayan mentor, Atabai. Were you able to carry out this contract before coming here? I was not, no. Too many complications along the way. A pity. But the maps you delivered with the blood vial will see that job finished. Aye. That's the idea. I don't like this route, Torres. We're exposed. Something is wrong. Stay close, Grandmaster. I feel it too. Do not let them get their hands on the sage, at whatever cost. Assassins! Huh? Above! They're on the rooftops! Them! Dåliga assassins, jag säger det själv. Ah, fan. Kasta pengar på det. Så. What? Och snubblar han I busken? Vad fan hände? De har skyttar uppe på taket. Okej. Okay. Så nu måste det ju vara död. Nej. Vad händer nu? Okej. Okay. Tidigare. Oj! Oj, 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 oj. Stoppa honom. Fånga duvan. Är han uppe på hustaket? Kommer han bakom mig istället? Mm. Oj, det var han som kom ner där. Nej, sluta. Nej, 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 nej! Åh, fuck! Åh! Släpp! Loss! Åh! Jävla as. Men varför kan jag inte spöra skiten ur dig? Så ja. Well done, lapdog. Quiet. We'll see him to the prisons, Grandmaster. De känner varandra alltså. Okay. Well, I'll be buggered. What an active day we've had, gents. See, he's set on all sides by our enemies. We must be more cautious. I do wish I could remain to see our drama done, but I must avail myself of these winds and sail for England. By all means, Captain, speed and fortune to you. With luck, I'll return myself a governor. And with my idiot king's blessing, no less. Adios. As for you, Mr. Walpole, I consider this the first payment in a long-term investment. Gracias. Thank you. I would like you to be present for the interrogation tomorrow. Call around noon. Yes, sir. Det var en ganska saftig pung han fick där. Vi avslutar här. Det här rafflande uppdraget. Där jag jagade, sprang ifrån, blev ifrånsprungen och tappade bort för farbrorn var tvungen till att klättra på allting i hela världen. Vi tar nästa. Detta är nummer 5 förresten. Jag svamlade någonting i slutet på den andra och sa att det var nummer 3. Men det var ju nummer 4. Såklart, och inget annat. Men vi avslutar episod 5 här och så tar vi episod 6 lite senare. Skriv gärna i kommentarsfältet om det är någonting som ni tycker att jag missar. För jag vet ju ingenting om detta förutom att man kan gömma sig i höstackar och ungefär hur man slåss. Det kan ju vara något häftigt sidouppdrag som kan vara kul. Jag tänkte hålla mig till main-uppdragen bara. Men finns det någonting häftigt sidouppdrag så absolut skriv ner det. Glöm inte att gilla det om ni vill se mer av detta. Så ses vi i nästa episod. Ha det gött! Hej hej! This a bad day you lose, motherfucker. Fuck around and wind up on YouTube, motherfucker.